Kan de inte bara förstå att jag går min egen väg? Jag styr mina steg mot en osäker framtid, men den är min. Än så länge är det bara halvtid. Jag har mycket kvar att spela för. Jag är 32 år, men har ändå hunnit med en hel del. Samhället vill stöpa en uniform eller sätta in i fack. Det är inte mina tills jag går till attack. Till alla er som står utanför samhället, detta är inte helvetet. Så stå på er och le, för de vill bryta ner er. De säger att jag ska klippa mig och skaffa jobb, men lyssnar inte på dem. de säger att jag har fel attityd, men De vet inte vad de pratar om. de säger att jag ska leva si och så, men Det lyssnar jag inte på. de säger att jag ska klippa mig och skaffa jobb, men Lyssnar inte på dem. jag tar upp kampen för alla de utstötta. Vi har också rättigheter. Vi har också rättigheter. Resten av världen vill se oss utdöda. Men vi har också färdigheter. Men vi har också färdigheter. Som sagt, vi är skillade. Vi är inga soffliggare eller navelpillare. Vi har mycket att erbjuda, bara vi får chansen. Nu är det dags att sätta igång den här dansen. De säger att jag ska klippa mig och skaffa jobb, men Lyssnar inte på dem. de säger att jag bara är en plattitur, men De vet inte vad de pratar om. de säger att jag har valt fel väg att gå, men Det lyssnar jag inte på. de säger att jag ska klippa mig och skaffa jobb, men Lyssnar inte på dem. det är dags att ta upp kampen. Vi måste slåss. Det är dags att vi mobiliserar oss och slår tillbaks. Ingen jävel ska få sterilisera oss. Nu kommer allt att bråka loss. Ingen jävel ska få sterilisera oss. Nu kommer allt att bråka loss. Jag tänker inte lyssna på sådana som tror sig veta något om mig. För de vet inte ett skit. Att jag har ADHD och Asperger hör inte hit. Vilket jävla slit. Jag har jobbat arslet av mig för att komma hit. De säger att jag ska klippa mig och skaffa jobb, men Lyssnar inte på dem. de säger att jag har fel attityd, men De vet inte vad de pratar om. de säger att jag ska leva si och så, men Det lyssnar jag inte på. de säger att jag ska klippa mig och skaffa jobb, men Lyssnar inte på dem. jag har gjort en jäkla resa, men än är den inte över. Men jag har fått det jag behöver. Fått det han behöver. Det kanske låter som att jag klagar, men jag skiter i att inte behaga. Jag försöker bara leva efter livets Han lagar. försöker bara leva efter livets lagar. De säger att jag ska klippa mig och skaffa jobb, men Lyssnar inte på dem. de säger att jag bara är en plattitur, men De vet inte vad de pratar om. de säger att jag har valt fel väg att gå, men Det lyssnar jag inte på. de säger att jag ska klippa mig och skaffa jobb, men